Välkomna hit till Sjörup. Och det blir många som kom hit. Fantastiskt, ni hittade väl. Jag hade tänkt att när vi står här i Skånes sydkust så hade jag tänkt att jag skulle börja upp i andra ändan. I skuggan av Hallandsås. Röfjöholm. Där satt en man för rätt så länge sedan och skrev. Och det var en man som hette Franske Bengtsson. Och han skrev ju det fantastiska verket Röde Orm. I Västerled och i Österled. Och jag hade tänkt att börja med en litet citat ur den boken. Jag ska säga det att jag är djupt imponerad av Franske Bengtsson. Därför att han gjorde ett enormt studiearbete, forskningsarbete innan han skrev boken. Så när man läser det så häpnar man. Till exempel när Röde Ormen är i Spanien och så vidare. Ja, han har varit inne i de spanska källorna och kollat upp så att säga. Helt otroligt. Men sen var det ju diktens värld. Och det framgår ju av det jag ska berätta nu. Styrbjörn rodde tidigt uppåt Östersjön med många skepp. Med manskap från Jomsborg, Bornholm och Skåne. Och höll in i Mälaren. Och kom till slätten vid Uppsala. Där blev det slag mellan honom och kung Erik. Där föll han. Strax i början av striden. Och det sades att han föll skrattande. Ty när han såg svearnas härsmakt rycka fram. Fylkad på gammeldags sätt. Bak hästhuven som burus högt på stänger. Och med kung Erik själv i en gammal helig oxvagn i fylkingens mitt. Kastade han huvudet bakåt och brast i stort skratt. Och därvid kom ett spjut mellan skägg och sköldrand och tog honom i halsen. Då bröts modet hos hans män och somliga flydde genast. Och där vann kung Erik en stor seger. Franske Bengtsson, Röde Orm. Detta var en stor skam för skåningarna att förlora denna kamp. Men man kunde ju trösta sig med att som alltid när man har med upplänningar att göra så var det rackartyg med i spelet. Kung Erik hade nämligen förskrivit sig till Oden. I Olav Tryggvasson saga. Den skrev till 1290-1200. Berättas att Egur Segersäll fällde Styrbjörn med trolldom. Hur det gick berättas det i Flatöboken från cirka 1380. Där står så här. Styrbjörn, de blev nämligen blinda. Oden slog alla danskarna med blindhet. Alltså taskigt va? Ja men nej, det är inte taskigt. Va? Resa hela den här vägen och sen så inte kunna se motståndarna. Nej. I Flatöboken står så här. Styrbjörn bad sina blinda män sticka ner käppar för att hålla sig i och inte fly. Där föll Styrbjörn och hela hans styrka. Och det förstår man ju. Att en blind skåning, ja där kan till och med Mälarbo vinna. Nu var jag lite otäck här kanske. Det är kanske någon som kommer från de där överliggande delarna av vårt land. Och det får ni ursäkta. Den här runstenen här i Sjörup, den är intressant på många sätt. Men den är inte ensam om att berätta om slaget vid Fyrisvallarna. Vi har i Tornahällestad som ligger strax öster om Dalby har vi tre runstenar. Och på den ena så står det så här. Oskel satte sten denna efter Toke Gormsson, sin Hulda drotten. Och här får vi klart vad Toke var för en. Han var alltså en kungaperson. Han var en drott. Han flydde icke vid Uppsala. Satte kämpar efter sin broder sten på högen strödd med runor. Gorms Toke gingo dem närmast. Och nästa sten
står där, Åskot reste sten denna efter ära broder sin. Han var Tokes hirdman. Nu ska stenen stunda på högen. Alltså broder i detta ordet betyder inte kötslig broder. Det betyder vapenbroder. Och sedan så finns där en till, Åsbjörn Tokes hirdman satte sten efter Toke broder sin. Det är de stenarna, och där har man alltid sagt att ja, det här slaget, det måste ju varit det där uppe i Uppsala. Och då har man sagt då till 970-talet, omkring 980. För man menar då att Harald Blåtand levde fortfarande när detta slaget stod. Problemet är att de här stenarna, de är tills nu det enda samtida dokumenten om slaget. Slaget är nämligen nedtecknat mycket sent av Snorre Sturlason kring 1200 och vidare. Men det finns ju en del små skaldeverser här och där. Men hur ska man få ihop detta här? Till exempel så är jag helt övertygad om att det finns två runstenar till i Skåne som berättar om detta slaget. Och de står vid Västra Strö. Norr om Eslöv. Där står så här. Fader lät hugga runor efter Asser, broder sin, som norrut var död i viking. Och på den andra står där. Fader lät hugga denna sten efter björn, som skepp ägde med honom. Varför sätter jag de här stenarna i samband med Harald Blåtands tid? Jo, därför att på en av stenarna finns en maskfigur. Det är en hiskelig figur, ser inte klok ut. Man ser, tror, nästan att det är en mustasch. Så ser det väldigt konstigt ut, därför att ögonen, de är sammanbundna med två ränder, så det ser ut som att de har glasögon på sig, vilket är fullständigt omöjligt. Detta har man sagt att ja, det är en hiskelig figur. Det är en mask som en människa har haft på sig för att skrämma. Det är löjligt. Det är det inte. Vi har ju svaret i vårt bevarade material. Vi har svaret i två stora skrin. Ett från Bamberg och ett från Kamin. Som troligtvis är tillverkade i Skåne under Harald Blåtands tid. Där ser man det stora djuret. Stora djuret som står och visar sig från sidan. Och så vänder det sitt huvud mot besökarna. Och gissa hur det huvudet ser ut. Exakt som den stora masken. Till och med dubbelstrecken är kvar där. Så den här maskbilden där uppe i Västra Strö på andra ställen. Det är alltså en frontbild av det stora djuret. Och det förekommer väldigt mycket under just Harald Blåtands tid. Så det kan vara en symbol för just Harald Blåtand, eller i varje fall kungamakten i den tiden. Men det finns andra stenar uppe i Östergötland. Om man kommer till västra Östergötland, Högby. Där är en enorm sten. Och där står om fem söner. Ja, det var inte lätt för den mor och faren där uppe. De dog allesammans på ett våldsamt sätt. Och där stod så här bland annat i början, den här runstenen med. Gode, bunden Gulle, fick fem söner. Föll på föret, Järve, kämpen, Åsmund. Föret, menar man, är just Fyrisvallarna. Och det ligger mycket i detta att det är inte bara skåningar, jomsvikingar som har fightats där uppe. Utan på vägen upp har man fått sina allierade från Östergötland också mot svearna. Det finns en till sten. Och den står på vägen ner i Kalmarsund på Ölands sida. Där står vi Karlevistenen. Och den stenen är satt över en mycket mäktig dansk drott. Därför att kvädet är gjort på ett speciellt sätt som heter, jag tror det heter drottkväd eller så. Och där står på slutet: aldrig mer skall en rättrådigare kampstark vagnvidur på sjökungens väldiga mark råda över land i Danmark.
Den är också rest under Harald Blåtands tid. Med stor sannolikhet är denna Sigge eller Sibbe en av dem som blev sårad uppe i, och han har dött på vägen hem och man har begravt honom på ett praktfullt sätt här. Vi vet det nästan, för vi vet att det fanns med en kämpe i, där uppe med detta namn. Ja, hur vet vi det då? Ja, men det kommer jag till det. Alltså, det ska jag ta på slutet. Så att ni inte går härifrån och tycker att nu har han stått här och larvat sig. Nej, jag ska berätta om det på slutet. Så det här är lite mer sensationella. Det får ni vänta med lite. Är det okej? Ja. Det är lite tveksamma. Den här stenen. Vi får först koncentrera oss på den här stenen. Jonas Skånvig var en forskare som sändes ut av den danske forskaren Worms på 1600-talet, första helg. Och han reste till Skåne och han har tecknat av den här stenen när den fortfarande var hel. Och han skriver så. Denna kämpesten finns ute i Skåne, ute i Junits härad, ute i en stenbro som ligger vid Sjörup. Ett pilskott nordost från Sjörups kyrka. Där. Skjut en pil åt det hållet. Och där den landar, där låg stenen på 1600-talet. Några säger att denna sten är flyttad från en liten hög som ligger där strax bredvid ute i en åker. Alltså man har flyttat stenen och lagt den över en liten bäck, bara för att man ska kunna gå över. Men, ack. Runt 1800 man bygger en ny bro över Skivarpsån, 6 kilometer härifrån. Och då såg man den här stenen och tyckte, det var bra. Den spränger vi i 6 delar. Och så använder vi den till att bygga bro. Och där var den inmurad. Och den var faktiskt inmurad där fram till 1990-talet. Man fick inte ut alla stenarna. En av dem var kvar, så den är rekonstruerad. Vi har ju bilder på den, vi vet ju hur den har sett ut. Och den stenen där nere, den är tyvärr borta. Men vad står här då? Ja, nej, jag måste ju bara berätta att den här, där den gården ligger, det var Sjörups prästgård. Det var den största gården i byn. Byn hade 16 gårdar. Det var den största gården. De 14 gårdarna, de tillhörde ett guds här bredvid. Det som är Rutsbo nu. Så detta var under en adelsmans ägor, men inte prästgården, utan kronoguds. Den prästgården, om vi tittar på de gamla lantmäterikartorna, den äldsta från 1729, så är det märkligt, för den har ett stort sammanhängande jordområde runt sig. Alla de andra gårdarna har små, smala tegar. Jag är helt övertygad om att den personen som finns omtalad här, han har haft sin huvudgård där. Där är början till Sjörup. Och vad är det? Var kommer ordet sjö från? Titta på lantmäterikartan 1729. På andra sidan här, där ligger en stor sjö. Och rup, det är alltså nybygge från sen vikingatid. Den här stormannen har byggt den här kyrkan här. Kanske hans far, men i varje fall vid samma tid. Så har då byn uppstått. Och då är vi framme i andra hälften kanske av 900-talet. Att denna personen har varit kristen, det vet vi. Därför att den stenen där, den avslutades med ett kristet kors. Den finns upptecknad av Skånvig och andra. Och därför är det väldigt tråkigt att den är borta. Därför att det är ju beviset för den äldsta kända kristna personen här i denna bygd. Vad står det då? Ja, man ska börja läsa därifrån. Och så läser man så här. Och så kommer man dit där. Och där står det, Saxe satte denna sten efter Åsbjörn, sin vapenbroder, Tokes son.
Ja, just Tokes son är lite så här, för där står Toke, men inte S-et, och sonen är borta, men man antar att det är son. Han flydde inte vid Uppsala, men slogs medan han vapen hade. Det står ordet felag, felaga också. Att han var i felaga. Och det var alltså broder eller släkting. Nej, jag slog felaga. Jag tänkte, jag måste säga felaga. Va? Hur kan man använda internet? Jag slog det. Jo då. Felaga, det är en reservoar i Etiopien. Det har alltså inte alls med historien att göra här. Så man kan inte lita på internet helt. Det gäller att gå till de gamla skrifterna. Ytterligare en runsten ska ha funnits här i trakten faktiskt. Lite mer osäkert. Men det står så här. Denna sten uppreste jag för mina tvenne söner som blev slagna i Grekland. Men tyvärr så stenen vet vi inte mycket om. Ingenting om mer än den här texten. Okej. Okay. Slaget vid Fyrisvallarna. Ja, vad vet vi om det? Ja, vi har några runstenar. Och vi har några sentida berättelser. Och vi har lite svammel och hit och dit. Men nu plötsligt så har det dykt upp en helt annan sak. Det har dykt upp en krönika från 900-talet som sida upp och sida ner berättar om Harald Blåtands och hans släkts liv. Den är skriven av Harald Blåtands egen kaplan, hans egen präst, Aviko, som anslöt till Harald Blåtand i slutet av 950-talet och var med när Harald Blåtand dog. Och även därefter. Jag måste säga att det är en otrolig skrift. Gesta Vulensis, Ecclesia Pontificum. Jag kommer in på den strax. Men därför jag måste förklara varför har jag och min kollega Thomas Jelski tillgång till texten till den här. Det hänger samman med att vi har hittat Harald Blåtands grav i Polen. I norra Polen i Wol. 3 kilometer utanför så finns det en kyrka i Jevkovo. Och 1841, när man skulle bygga, det var en ruin efter medeltida kyrkan, man skulle bygga en ny kyrka, så kom man rakt ner på hans grav. Vi har prästens dagbok från 1841 som beskriver i detalj hur det gick till. Vi vet precis vad som hände med den här graven och allt sammans efter det. Det var en enorm skatt. Det är en av världens största vikingatida guldskatter som låg i den här graven. Och vi har kunnat spåra en del av det här guldet. Thomas Sielskis farfar var motståndsman mot nazisterna under andra världskriget. Hamnade i Auschwitz och var med i dödsmarschen och så vidare. Och när han kom tillbaka till området vid Jevkovo-Volli så mötte han sin bror som var kommandant för den polska arméavdelningen under Sovjet som han kämpat mot nazisterna. Och här träffar de då prästen, den dåvarande prästen, 1945 augusti. Prästen vill fly, men han vill att hans arkiv ska räddas. Det är arkiv som hans föregångare har fått av greven i Vjevkovo. Och det är arkiv som har funnits i Cistercienserklostret som låg strax bredvid Vjevkovo, ja, 4 miler ifrån. Och som kom... Som när reformationen kom så överflyttades det till grevens eget arkiv 1535. Där fanns bland annat den här Gesta Vulensis plus 18 stycken brev som berättar om hur cisterciensorna kommer till Skåne och grundar de första klostren på 1100-talet. Vi har kunnat Thomas farmors mor Antoni. Hon var en lärd kvinna.
Hon var utbildad i Wien. Och i början av 1900-talet. Hon kunde latin. Och när hon hos sin dotter såg de här skrifterna så blev hon ju självklart intresserad. Hon tog hem dem. Och hon började översätta dem till polska. Det är den översättningen som vi har bevarat. Vi har alltså en översättning från latinet till polska av hela Gesta och många av de här breven. Den här handskriften fanns bevisligen fram till sent 1960-tal. Vi tror oss veta var den är, men vi är inte säkra. Och det som är så irriterande, att vi har ju varit fullständigt förlamade på grund av coronan sen mars månad, att göra efterforskningar ute i Europa för att få mer klarhet i detta. Men vi har en transkribering. Vi har texterna. Och de är så noggrant utformade så det kan inte vara någon som helst fråga om att det är en förfalskning. Antonina har plikttroget skrivit av den här från latin till polska. Hon kunde ingenting om Danmarks historia. Det skriver hon själv till sin dotter. Vad säger då Gesta? Ja, vi får till exempel reda på när Harald Blåtann föds. Vi får reda på varför han heter Blåtann. Vi får reda på när hans mor, Torvi, eller som han säger Tyra, dör. Hon dör 958. Vi får reda på när Gorm dör. Han dör 964. Data som överhuvudtaget inte hade någon som kunskap om tidigare. Och självklart får vi reda på om Harald dör. Aviko är ju själv med när Harald dör och när han blir sårad. Och han beskriver i detalj hur det går till. Vi vet vem som dödade Harald Blåtann. Och det är ingen av dem som man har menat har dödat Harald Blåtann. Det är en helt annan, mycket mer dramatisk historia. I Skåne satt den toke som omtalas på runstenarna uppe Tokedrott i Torna-Hällestad satt här. Han blev utnämnd lydkung över Skåne av sin storebror Harald 971. Harald dör 985. Och så har vi ju detta här med slaget i Fyrisvallar. Finns det då berättat om detta här? Ja, det är klart det finns. Det är klart det finns. Till klockan 2 i natt så satt Thomas och jobbade med den polska översättningen av ett stycke som saknades. Och så skickade han mig i morse. Och då blev man ställd. Då suckar man och säger, detta är icke klokt. Vi skriver om Danmarks historia. Jag tänkte jag skulle läsa lite ur den här Gesta. Jag läser det inte på latin. Det är mycket enkelt. Det är mycket enkelt. Därför att vi har ju inte den latinska, vi har den polska transkriberingen, så att säga. En krigare vid namn Björnus. Där har ni den björn som vi har börjat detta föredrag med. Som åkte iväg uppåt, återerövra sitt land. Skulle stanna i Jomsborg, den stora borgen. Vi vet ju var Jomsborg ligger också nu, så det är liksom inte någonting att behöva diskutera. Men han gjorde sina beskyddare allvarligt besvikna eftersom han tog 24 skepp och seglade till Skåne, till Skåne. För att göra en pakt mot Erikus som var en interrex i landet Svitjov. Svitjov. Alltså som var en interrex, alltså han hade ju avsatt björn.
Det var ju Björns farbror som hade tagit makten uppe i Svitjor. Denna Erikus, ja, det kommer ju här också, jag menar, allt står ju i Gästa, så det är inget. Denna Erikus, farbror till Björnus, skulle överlämna landets och folkets makt till sin brorson. Om Björnus levde tillräckligt länge för att uppnå vuxen ålder. Men Erikus gjorde det aldrig, för när Björnus uppnådde 15 vårar behöll han den kungliga rätten för sig själv och han beordrade sin brorson att stanna i Jamsborg och där utbildas i kampsport. Men mot kungens vilja ville Björnus återvända till sina fäders land, men Erikus tvingade honom att förbli i exil och förbjöd honom att återvända till Sali i Uppsala. Detta var Svitjans största fäste, Sali, där templet för de hedniska avgudarna var beläget, liksom den kungliga hallen där alla ättlingar till den här varande kungafamiljens förfader, Ulf den fruktansvärde, träffades vart femte år. Plötsligt så stiger alltså Uppsala tempel också fram i de här skälterna. Så när kung Harald utandade sitt sista andetag hade Björnus varit i exil många år och var inte längre en ung man utan en mogen krigare som ville kräva arvsrätten från Svitovs land kallat Svitjord. Han avsåg att göra sitt krav antingen på ett fredligt sätt eller med kraft och med hjälp av Guds domstol. Björn var alltså kristen. Och det var han, därför att han hade varit tillsammans med jomsvikingarna sedan han var liten. Och jomsvikingarna, Jomsborg är grundat av familjen, Harald Blåtands familj. Och det är grundat som ett kristet fäste i slavernas land. Det står klart och tydligt i Gästa. Björnus. Då kommer alltså Björnus här. Han kommer med 24 skepp seglande från Jomsborg. Och så här, hej! Vill ni vara med? Nu ska vi upp och klå, Erik. Nu ska jag bli kung igen. Han är inte tokig här. Toke, kung av Skåne. Och detta, det är rätt så intressant, för detta sker ju när Harald Blåtand är död. Inte innan. Alltså det sker efter 985. Hösten 985. Alltså 986. Fortsätter läsa. Björnus förberedde när han besökte Tuka i Burgerbau fästningen i Skåne en expedition mot svearnas kung Erikus, men han kunde inte räkna med Tukes hjälp. Mina kära vänner, var ligger fästningen Burgenbau i Skåne? Borgeby. Där finns en ringborg också från just den här tiden. Tuke, när Harald dör så förändras ju läget. Tuke är den sista. Alltså, Gorm hade tre söner. Knut, Harald och Tuke. Och Tuke är då den sista av Gorms söner som är kvar. Och han anser att han har rätten till makten i Danmark. Och han tar sig då till, som det står, den kungliga staden Rolfskväll. Rolfskällorna Roskilde. Och fick där som enda levande arving efter kung Gorm makten över Danen. Och det står utförligt alltså berättat om hur detta här gick till. Och hur makten, de som styrde i Danmark under kungen, hur det var organiserat. Han lovade dem att krigsexpeditionen till Svitjord skulle ledas av honom mot förrädaren Erikus. Och att han skulle skära halsen av Erikus och sätta Björnus som jarl på tronen.
Efter att ha tagit makten begav sig Tucka till Sala, i Uppsala, och tog med sig 24 skepp med Björnus från Jomsborgs slaviska krigare. Alltså de 24 skeppen som Björn har kommit med sina jomsvikingar. 17 skepp med krigare från Selund, från Själland, under Sibir Jarla. Och 13 skepp med krigare från Sjönen som han själv skulle leda. Han förde alltså en flotta härifrån Skåne på 54 krigsskepp. Och varje krigsskepp vet vi tog minst 80, runt 100, kanske 120 man. Han hade alltså en härstyrka på runt 5000 soldater här nerifrån. Och då ska vi lägga till dem som han säkert fick från Östergötland och så vidare på vägen upp. Sen så berättas det om striden. Och det har inte jag tänkt att berätta för er. Nej, alltså, det ska komma i boken. Alltså, något får vi spara till boken. Men det slutar inte lyckligt på Tuka där uppe. Han dör. Och så här avslutar just det här avsnittet i Gästa. Så avslutade Tuka, den sista av Gorms söner, sitt liv genom att i dödens portar för Guds dom ta med sig hälften av sin tjordu, sin hir, som danskarna kallar deras exertius. Den andra hälften, varav de flesta kom från Skåne, la fegt ner sina vapen eller flydde från slagfältet. Från det ögonblick drabbade förbannelsen Skånes män, Sjönens män, genom den orättvisa som tillfördes prins Tuke. Och det var sedan aldrig skickade i att bära varken svärd eller yxa, utan det dömdes bara till jordbruk. Det står också utförligt och strid igår. Och det är jomsvikingarna som stupar till höger och vänster. De var trogna sin ledare. Det var ju krigarsamhället alltså. Och det här, ni förstår, detta är bara en liten del av Gesta. Det är en pytteliten del av Gesta som skriver om Danmarks historia fullständigt alltså. Jag har, när Thomas Jelski hösten 2014 ringde på min dörr och hade med sig Maja, sin dotter, som hade hittat den här guldskivan, så här stod, från sin farmor, som de hade fått att leka med av sin farmor i Malmö. Och hon hade sett i skolan att, ja men det är ju samma bokstäver som fröken visade om vikingarna här, så hon tog det till fröken och fröken visste inte vilket ben hon skulle stå på. Och till slut så fick jag ju då se detta här. Och Thomas har ju sagt att jag var mäkta tagen en lång stund när jag satt med den där skivan. Därför det var inget mynt, det var tillverkat och det står ju, det är ju Harald Gormsson, kung över Danor och Sjönen, och var han ligger begravd. Det är alltså en platta som har legat i hans grav, kanske på hans bröst. När man försökte helgonförklara honom. Och med stor sannolikhet är denna skriften, Gesta Volensis, första del, det är tre delar. Första del, ett försök för just helgonförklaringen som måste ha skett före 1013. För vi vet nämligen vem som flyttade över kungens farlever och hans skatt i den nya stenkammargraven. Vi vet vilken biskop det var. Och han dör 1013. Jag sa till Thomas, jag tittade, och då visste vi inte om Gesta. Vi visste inte om... Vi hade bara detta materialet. Och jag sa, men din farmor, vad har hon mer grejer? Hon kom från Polen
mitten av 1980-talet. Ja, sa han. När hon kom så hade hon med sig 250 lårar med papper och dokument och allt möjligt. Och det har jag ju fått ta över. Hon dog ju. Så jag har ju fått hyra två stora magasin. Och de ligger där alltsammans. Har tittat det? Nej, sa han. Så, och det är ju detta som har tagit en sån fruktansvärd tid. Och ni anar inte vilken skatt detta är alltså. Jag sa till dem att jag kommer att göra allt för att försöka bevisa att detta är bluff. Jag har hållit på i 5 år. Jag har inte hittat en enda sak i detta digra material som visar att det är någon som helst bluff. Tvärtom har jag hittat mängder med saker som visar att det verkligen är sant detta här. Okej, innan vi går vidare med frågor skulle jag vilja säga en sak. Och det är det helt enkelt att märkvärdigheter på Söderstens slätt kommer från Tullstoppsprojektet. Den gamla runsten som vi har jobbat med sedan 2013 som vi har restaurerat och så vidare. Och det fantastiska för oss är ju helt enkelt att Tullstoppsstenen spelar en mycket, mycket central roll i allt vad detta som Sven har pratat om. Men vi får inte lov att säga någonting. Eller vi får vänta att han var färdig med sin bok. Jag blev lite orolig här att du skulle avslöja någonting här. Nej, men Tullstoppsstenen kommer till att få en helt annan dignitet än den har haft.